Så jag har ett till. Tror du det då? Mamma. Nu ska du gifta dig. Du är så vacker. Jag har aldrig sett någon sån strålande brud. Jag är så stolt. Ja, men det där kanske det. Ja, och sen kommer fortsättningen. Och jag vill att när jag gifter mig, då ska du vara min pärla. Thank you.